Hallå på er och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Vi sågs ju förra veckan när ni fick en liten life update. Och då bad jag er ställa lite frågor till mig på YouTube. Och så har jag lagt upp en liten ruta på Instagram där jag bad er ställa frågor till mig. Så idag ska vi svara på lite frågor så vi får catch up ännu mer den här veckan. Och till att börja med, den här videon är ett betalt reklamsamarbete med HelloFresh. Och ni vet ju vid det här laget att vi är trogna kompanjoner. Jag har en kod som är SBMAJ som ger upp till 1359 kronor rabatt på era fem första boxar. Men ni får dessutom den här gången dessert på köpet som räcker livet ut. Så med alla era boxar så kommer ni få en dessert med hem om ni använder den här koden. Och ni kan också använda den här QR-koden som finns i bild just nu. Eller klicka på länken ner i min beskrivning. Och i den här videon så har jag lagat teriyaki lax. Och är det någonting jag älskar, då är det deras laxrecept. Jag älskar att äta lax. HelloFresh är snabbt, det är enkelt, det är praktiskt. Man får hem maten till dörren. Du får in mycket mer grönsaker i vardagen. Och du slipper tänka på alla nya recept du ska göra. Alltså jag är i en period nu där jag inte har så jättemycket fantasi. Det blir mycket att jag lagar samma sak hela tiden. Och då är det så skönt att få hem lite inspiration av HelloFresh. Där de tänker liksom, har du testat att äta den här såsen med den här fisken? Och så tänker jag, nej det har jag inte. Men nu har jag testat. Och det är supergott. Och då vet jag att det här är något jag gillar. Då kan jag fortsätta testa. Vi kan börja med frågan, favoritparfym. För att jag har inte varit så intresserad av parfymer. Jag har i många år bara använt typ Skada. När de har släppt en limited edition så har jag köpt den nya och bara använt Skada. Så att har man känt liksom Skadas parfymer, det är så jag har doftat i alla år. Men förra året fick jag hem ett bud från Jean-Paul Gaultier. Jag kanske uttalar fel. Och det var deras, jag tror att det är limited edition, men det finns fortfarande kvar i butik. Och det är deras Pride, det var från deras Pride-kampanj. Och då, ja, jag kan klippa in en bild så här ser det ut. Och jag har använt den nu i typ ett halvår, kanske lite mer. Och jag har aldrig fått så mycket komplimanger för en parfym som när jag börjat använda den parfymen. Och är det någonting jag älskar så är det att dofta gott. Så jag blir så himla glad varenda gång jag kramar någon och de bara, men gud vad är det för parfym? För jag har aldrig varit med om att någon har frågat mig, men gud vilken parfym har du använt? Så att Jean-Paul Gaultier, och sen kommer jag länka ner i beskrivningen till mina affiliate shop. Fråga nummer två, det är drömresemål. Och jag har, alltså sen jag var liten har jag alltid velat åka till Machu Picchu. Men jag är lite för lat för att göra den här 2 dagars hiken för att ta sig dit. Så vi får se om det är någonting jag någonsin gör. Jag vet, har någon av er gjort den vandringen? Eller har ni liksom varit vid Machu Picchu? Är det så fint som man säger att det är? Är det så coolt som man tror att det är? Annars har jag alltid velat åka till Japan. Och jag vill hemskt gärna åka till Sydkorea. Jag är så himla insnöad på Sydkorea nu för att jag vill ju främst åka till länder där jag vet att jag gillar maten. Och jag älskar sydkoreansk mat och jag älskar japansk mat. Thailand har jag varit i, men jag skulle hemskt gärna vilja åka till Thailand också med den. Det hade varit mysigt. Jag vill åka till Östasien, Sydostasien med andra ord. Sen har vi ju den standardfrågan vid det här laget. Hur går det med lägenhetsletandet? Obviously we're still in this apartment. Still stuck here. Not much changing here, is it? Vi letar hela tiden. Vi är inne på bostadsförmedlingen, vi kollar lägenhetsbyte, vi kollar på Facebookgrupper. Så det går lite trögt. Och jag fick en kommentar på förra veckans video där var det någon som frågade typ som, men varför köper ni inte ert drömboende? Alltså att köpa en bostad i Stockholm är liksom inte ett alternativ just nu. Jag sitter inne på Hemnet och kollar ibland och typ, alltså det är så dyrt att köpa en lägenhet i Stockholm. Köpa en lägenhet i Stockholm. Eller hus, eller tomt för den delen. Men sen får man inte heller glömma typ så här. Alltså jag har jättemånga kompisar som har köpt lägenheter. Och alltså deras räntor och amorteringar, de går upp emot så här avgifter på typ 20 000 i månaden. Bara liksom, alltså avgifter, amorteringar, lån, jada jada. Och jag är så här, jag har inte de pengarna. Alltså ett, jag har inte pengarna för att köpa en lägenhet. Och två, jag har inte pengarna för att betala så mycket i avgifter bara för att ha köpt en lägenhet. Så att det är tyvärr inte ett alternativ. Och vi vill bo i Stockholm, ja. Vi kan tänka oss att bo liksom Stockholm med omnejd, men inte liksom åt Södertälje eller Norrtälje. Det ska liksom vara, vi har ju bilen så det ska ju gå och åka in till stan på typ 20 minuter, max en halvtimme, känner jag. För att det ska vara
för att det ska kännas värt det liksom. Så lägenhetsletandet går trögt, men vi letar fortfarande. Vet ni någon som letar mindre lägenhet i Stockholm och som sitter på en 2 eller 3? Let me know, för vi är öppen för typ allt. Oj, det här var en bra fråga. Vad är det bästa du har gjort eller uppnått som lilla du aldrig trodde skulle hända? Åh. Alltså jättemycket. Jag kommer ihåg när jag var liten att så här, jag tänkte hela tiden typ så här, tänk och bara först och främst typ så här, ha ett jobb. För jag var så skoltrött. Och jag kände typ att så här, 9-5 jobb har varit jättejobbigt att tänka på. Så alltså, jag har haft många jobb. Men det här, alltså hela den här arbetsstandarden som vi har i Sveriges kultur, liksom att man ska gå upp tidigt på morgonen, sluta på eftermiddagen och jada jada jada. Alltså det har aldrig varit min grej. Jag har alltid hatat att gå upp tidigt på morgonen. Både liksom för skola och för jobb. Så att nu det jobbet som jag har nu har ju möjliggjort att jag kan ha min skeva dygnsrytm. Jag kanske bara bor i fel namn. Namn? Land? Jag kanske borde bo i ett land där som passar den dygnsrytmen jag har. Jag såg typ det i Argentina. Alltså ingen startar sin vardag innan 10 på morgonen eller förmiddagen. Det låter som en dröm för mig. Det hade varit perfekt för mig. Att alla andra hade samma dygnsrytm som jag. För då behöver jag inte skämmas över att jag är nattuggla. Det är en grej. Alltså typ att jag är i ett förhållande nu. Det trodde jag aldrig att jag skulle vara när jag var liten. För jag, alltså typ när jag var liten så det var aldrig någon som var kär i mig. Det var aldrig någon som frågade chans på mig. Och typ så här, när jag blivit äldre så har jag bara tänkt typ att så här, men ja, jag får väl vara singel livet ut. Jag var ju nästan på väg att typ skaffa barn själv. Och sen så kom Eden in i bilden och då ändrades de planerna lite. Men jag vill fortfarande ha barn, men nu behöver jag inte skaffa barn själv. Och det är också en sjuk tanke ibland. Att jag trodde liksom att jag skulle vara singel livet ut och nu har jag varit sambo i över 2 år. Och en tredje grej tror jag är att jag har blivit känd. Man kan väl typ säga att jag är känd. Jag har blivit en offentlig person. Och när jag var liten så var min dröm att jag skulle typ bli känd och populär. Och jag trodde aldrig att jag skulle kunna bli känd och populär för att jag bara är jag. Jag har ju egentligen inte gjort något storartat. Jag har ju liksom blivit offentlig. Alltså jag var ju med i en långfilm när jag var 15. Så det är kanske många som känner igen mig från det. Och det var också en dröm om en film. Det var jag. Jag vet inte, att jag bara känner att jag är populär. Att man är omtyckt. Jag har alltid velat liksom att folk ska tycka om mig. Och det är så jävla häftigt liksom att jag har levt på i så många år att vara influencer för att folk tycker om mig. Det låter så jävla humble brag, men missförstå mig rätt. Eller förstå mig rätt bara. Det är häftigt att vara omtyckt bara för att man är sig själv. Och att jag liksom varit en kroppsaktivist och att folk har sett upp till mig. Och att jag har kunnat vara en förebild för yngre personer. I och med att jag inte hade en sån förebild när jag var liten. Så det tycker jag är typ det bästa jag har gjort. Och häftigaste jag har gjort. Och det är två personer här som har skrivit typ samma fråga. Så vad ska ni göra i sommar? Och har ni några roliga sommarplaner? Jag ska, början av juni ska jag till Gotland och fira en kompis som fyllt 30. Sen ska jag fira midsommar hos min kompis som jag alltid gör varje år. Jag ska på bröllop. Jag tror att det är de planerna jag har nu. Jag har fått att, i födelsedagspresent av min pappa har jag fått att vi ska åka luftballong. Så det kommer vi också nog behöva göra i sommar. Så det ska bli kul. Sen vill jag ju såklart tälta och jag vill åka på typ antingen tågluff eller roadtrip. Det skulle vara skitkul. Jag har alltid velat tågluffa. Men det har bara aldrig blivit av. Så att det kanske är i år det blir av. Eller om det blir roadtrip. Vi får se. Bråkar någonsin du är den? Ja. Alla par bråkar. Eller så här, bråkar tror jag. Nej, vi bråkar inte. Men vi kan absolut ha ju liksom så här småtjafs. Speciellt de gångerna som våra män synkar och vi har PMS samtidigt. Då kan vi ju båda bli liksom irriterade för alltså bara att någon andas högt typ. Inte bråk, men tjafs, absolut. Och jag tror att det kan vara hälsosamt att man liksom har liksom, inte dispyter, men liksom diskussioner. Eller att man kanske inte alltid är överens. Och att man accepterar det med varandra och att man funkar olika. Det tycker jag är jätteviktigt. För att vi är ju jätteolika på, alltså så här, personlighetsmässigt. Vi är lika på många plan, men vi funkar väldigt olika. I och med att Eden har ADHD och autism. Och så här, jag vet inte om jag har någon diagnos, det kanske jag har, men det är ingenting jag har kollat upp. Och då fungerar våra hjärnor extremt olika och vi reagerar väldigt olika på vissa saker. Och vi kan tänka väldigt olika. Så Eden kan ju säga någonting som jag gör bara så här. Vad menar du nu? Men hon menar ingenting med det för att hon bara
tänker utan filter, eller så att säga, pratar utan filter. Och jag är mer eftertänksam och jag är väldigt liksom inåt. Reagerar inåt, eller typ så här, när jag blir arg så gråter jag. Jag blir liksom aldrig... Läskig. Absolut har vi bråkat. Och absolut har vi tjafs. Men vi är aldrig elaka mot varandra. Någonsin. Och det tycker jag är det viktigaste. Alltså att man fortfarande har en grundläggande respekt för varandra. Vad jobbar du med? Ja du, det här är mitt jobb. Att jag gör videos på YouTube. Att jag gör reklamsamarbeten. Ja, alltså just nu gör jag inte så mycket mer andra jobb. Alltså innan har jag gjort typ... Alltså typ radioteater har gjort någon roll där. Och jag har varit statist någon gång. Jag har jobbat med film. Jag har varit med i en serie. Jag har haft podd. Men jag har inte tjänat pengar på den podden. Men det var ju typ ett jobb. Ja, men lite blandat. Jag har gjort någon så här make-up-artistuppdrag någon gång. Jag har många olika arbetstitlar. Men det är jag liksom, det som är min främsta inkomst, det är här på YouTube och Instagram. Främst när jag gör samarbeten. Och typ när man gör så här affiliate-länkar. Jag har ju en länk nere i min videobeskrivning på YouTube. Där jag har min så här, där jag länkar affiliate-länkar eller har min affiliate-shop. Och affiliate-länkar är ju liksom när man tjänar pengar antingen på att någon klickar på länken eller att man tjänar viss procent av ett köp som någon gör via en länk. Så det tjänar jag pengar på. Hur tänker du kring musik? Vill du göra något mer inom framtiden? Alltså, jag har ju roligt nog varit med och skrivit lite text på en låt som Alice gjort nyligen. Jag kan länka den i beskrivningen också för jag tror inte jag får spela upp den här. Men så här ser den ut på Spotify i alla fall. Och då var vi med och skrev: hej, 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 fan du pallar inte trycket ner, tjej, tjej, tjej. Jag är alkis och du vet mig, min grej, grej, grej. Tycker du mer än mig, du dricker aldrig mer än mig. Och versen som Alice sjunger i den låten. Och sen har jag varit med och skrivit någon rad i en av Edens låtar. Och sen gjorde jag ju min jullåt. Alltså jag tror att jag mer typ... Skulle jag hålla på med musik, mot förmodan, så vill jag nog mer göra lite mer låttexter än att jag ska sjunga. Jag känner inte ett behov av att göra musik där jag sjunger överhuvudtaget faktiskt. Vilken attachment style är ni och vad är era love languages? Attachment style. Eden? Ja? Vad är attachment style? Anknytningsteori. Det finns 4 types. Secure attachment, anxious or... ambivalent attachment, avoidant, dismissive attachment, disorganized attachment. Men vad de olika betyder, det vet jag inte. Oj, jag har ingen aning. Det där får vi kolla upp. Men love languages, det roliga var att när vi blev ihop, eller sen när vi började dejta, eller har vi ens dejtat? När vi blev ihop så var Edens love language främst words of affirmation och min var physical touch. Men nu har det liksom, under tiden så har det liksom utvecklats. Så min största love language nu är acts of service. Och Edens har blivit mycket mer physical touch. Ja. Det är ju livet så. Ja. Jag har aldrig tyckt om det rör. Nej, men nu är det liksom så fort vi sitter bredvid varandra då måste någonting röra. Alltså det räcker med att det är ett finger på, men så här, vi måste röra varandra. Ni får inte alltid pilla och klia och sånt. Det är ju skönt. Det är svårt att lita en del av varandra. Ja. Min är acts of service. Så jag gillar att få hjälp och avlastning och... Eller bara typ att man gör saker för varandra för att man tycker om varandra. Mm. If that makes sense. Tips på BHR i större storlek som inte är svindyra. Alltså, sorry to say, men har man större pattar, då kommer man behöva köpa BHR som är lite dyrare. Jag fick göra en så här, utmätning vad min korrekta storlek är när Linda-Marie hade ett event hos Gustav Melbin. Jag kommer inte ihåg hur man uttalar det. Och då mätte de min byst och så sa de så här: du har storlek 90H. Och när man ska köpa storlek 90H så finns inte det på alla fast fashion butiker. Så att du kan inte gå in på H&M eller Lindex eller Kappahl och få en BH i 90H. Så du måste liksom köpa det på från hemsidor eller butiker som är liksom specialanpassade efter en större byst. Och då kommer det gå upp i pris. Tyvärr. Så att jag har tyvärr inte tips på billiga BHR för stora byster. Men alltså jag har tips på BHR som är riktigt jävla bra kvalitet. Och i långa loppet så kommer du inte behöva köpa en ny om typ ett halvår, ett år. Så att det kommer ju vara en investering. Även om det är mycket pengar att lägga i grund och botten bara på ett enstaka köp. Typ den här BHR jag har på mig nu. Jag ska visa. Det här är en strapless BH från Elomi. Och den sitter... som en smäck. Och man känner liksom att så här, det här är
bra kvalitet och den här kommer hålla länge. Och den kostade väl typ, och jag kommer inte ihåg, mellan 700 eller 800 kronor. Och det är jättemycket pengar att lägga på en grej en gång. Men jag ser det som att jag kommer inte köpa någon till sån här BH på många år nu. Så det är liksom en investering. Och jag har behövt det jättelänge. Så att mina tuttar sitter på plats och min rygg orkar bära dem. Elomi överlag, jättebra märke för BH:ar. Finns både att köpa online. Men sen finns det också i vissa butiker. Och jag vet att den finns på då Gustav Melbin på Mariatorget i Stockholm. Sen har vi fått väldigt många frågor om barn. Så jag tänker att jag avslutar med barnfrågan. Det är liksom, vill ni ha barn? Hur tänker ni med barn? Har ni lagt upp någon plan kring det? Är så nyfiken på er barnresa? Har ni någon tidsplan för att börja med er IVF-resa? Och jag vet inte. Jag sa till Eden när vi blev tillsammans att sen när jag fyller 30 då vill jag skaffa barn. Jag känner ju det fortfarande. Jag känner ju typ att jag har typ som ett tomrum i mitt liv. Och jag vet att man inte ska fylla sånt med barn. Men jag känner liksom att så här, jag vill verkligen ha barn. Jag vill inte festa och kröka på Valborg längre. Jag vill inte liksom... Jag känner att jag är förbi den tiden i mitt liv. Jag vill vara mamma. Jag vill ha barn. Jag vill ha en familj. Så hade jag fått välja så hade jag blivit gravid nu. Men för att tänka rent praktiskt så behöver vi bo större innan vi börjar den barnresan. Så egentligen så väntar vi bara på att vi ska bo större för att vi ska kunna börja hela barnprocessen. Och då blir det ju att vi får gå till en klinik och göra de här psykologbesöken och göra insemination. För man börjar ju inte med IVF direkt. Jag tror att man får 3 inseminationsförsök. Och om de inte funkar, då kör man IVF. Så ja, så det är liksom spara pengar till det, hitta ett större boende och sen när vi liksom har landat i ett större hem, då kommer vi nog börja. Så att nu passar vi ju på liksom, medan vi fortfarande bor här och medan det bara är vi två så passar vi på att liksom göra de grejerna som man kanske inte kan göra när man har skaffat barn. Man kan göra det längre fram i framtiden, men typ en resa och sånt tänker jag att vi ska göra mycket nu den här våren och sommaren och hösten och kanske vintern. Och så får vi se om det kanske blir barnförsök nästa år. Det kommer bli intressant. Det känns lite tråkigt att vänta ett helt år. Men man får ju också vara realistisk liksom. Jag vet en som hittade en spermadonator på en Facebookgrupp. Och liksom inseminerade sig själv på en toalett. Med hans färska dos av sperma. Hon blev faktiskt gravid. Det tycker jag är så jävla coolt. Och så kan man ju också göra. Jag tror att jag vill göra det liksom det rekosättet så att det inte liksom finns någon donator eller pappa någonstans som kan komma och claima barnet. Jag vill liksom att allting ska gå korrekt till så att det liksom är jag och Eden som är barnets föräldrar och att det inte finns någon tredje part inblandad. Så det är väl det som är planen. Hitta större boende, spara massa pengar till... Eller det är ju gratis första barnet förresten. Det är ju typ psykologbesöken och det som kostar pengar. Men ja. Barn kommer kosta pengar oavsett vad. Så att så fort vi bor större då vet ni vad som händer. Glöm inte bort att använda koden SBMAJ för att få upp till 1359 kronor rabatt på era 5 första boxar plus gratis dessert i alla boxar livet ut. Det är en bra deal om ni frågar mig. QR-koden finns där. Länken i beskrivningen finns där. Tack för att ni har kollat på den här videon. Jag uppskattar er så mycket. Vi ses igen nästa vecka, hoppas jag. I love you. Bye.